Hej, Harry Slighten heter jag. Jobbar med försäljning på Hantverksdata. Med vårt system Entré som enligt många är det både största och bästa systemet för hantverkarna där ute. Och jag tänkte visa lite mer, så häng med. Här ser ni, jag är inloggad. Jag får upp en del rutor redan direkt och det är kanske relevant för vissa. Mer än vissa än andra. Ni ser mina ordrar, man har alltid koll på sin tidsregistrering. Vill man ha en bra inköpscentral så har man klarpris här. Planera ut tiden via kalender så har vi det. Är man en attestant av tid eller leverantörsfakturor så kommer det också dyka upp här som ni ser. Förutom de rutorna så har vi även i den vänstra raden här en hel del saker och det är väl det som är Entrés styrka, att vi har väldigt många funktioner i vårt system. Idag tänkte jag bara skrapa på ytan på en del av dem och tycker ni att det känns intressant så ska ni kontakta oss helt enkelt. Om vi börjar med offertdelen så har ju vi byggt in den offerten med samma register av kund och material som ni har även till ordrarna, vilket gör att du via den här enkelt får upp, alltså dels får ni full kontroll på alla offerter. Både historik men även de som är fortfarande aktuella. Ni kan filtrera och sortera dem. Men skapar ni en offert så behöver ni egentligen bara lägga in materialet en gång. Det blir en väldigt snygg webboffert som godkänns via BankID om man önskar det. När den godkänns så kan ni direkt skapa en order eller ett projekt av det och därmed så behöver ni inte sitta och fylla i massa saker fler gånger. När ni då har fått och skapat den här ordern så finns det lite olika beroende på vad ni har för typ av verksamhet. Det ni ser i listan här är ju en rak orderlista med alla ordrar. Ni har även då mina ordrar, man kan kolla tidplaneringen. Har ni anläggningsregister som ni vill ha med återkommande service så kan ni läsa in det och ha det intervallet på era servicer som ni ser här. Hoppar vi vidare till projekt så kan man ha både då projektlistan som ni ser här. Vi har ju analyser av projekt för att få en snabb överblick över hur man ligger till i sina projekt. Planering och även då resursbehov. Går vi in på projektlistan så ser man att jag har en hel del projekt av olika slag. Allt från fast pris, det kan vara kalkylering eller löpande projekt. Här väljer man alltid sina kolumner så att man kan följa och återigen få en snabb överblick. Men också alla ordrar som är knutna till ett projekt ligger här under. Och allt det summeras ju i det här resultatet. Vidare, om man går vidare så har vi allt från, om vi tar bara artiklar, så kan man sätta extremt mycket automatiska priser. Så även om man har en grundlista så kan man skapa så att i ett visst projekt så har man en unik prislista. Är det en kund som kräver det eller kanske till och med olika rabattabeller. Så har vi allting här och det är ju återigen då något som du läser in det en gång och sen har du det där. Vi kan kolla på kund på en gång för då kan vi gå in på den här kundlistan. All data som kommer in här finns ju alltid tillgängligt, antingen i detaljerade analyser, men om man bara går och kollar på kundinfo, till exempel på den här kunden, så får man snabbt en överblick på både ekonomin, vad har vi fått betalt, vad har vi kvar att få betalt för, men också alla ordrar, offerter, återkommande service etc. samlas på ett ställe som ni ser. Även då alla kontaktpersoner. Väldigt smidigt. Sist men inte minst, kanske mer i dessa tider så vill man ha koll. Man vill veta hur det går, gärna innan det går åt något håll. Här har vi ett gäng analyser som ni ser här. Vi ska kunna ta en projektrapport. De här går att bygga upp själv utefter eget behov. Man kan välja olika filter på det. Man kan kolla till exempel pågående. Vill du se fastprisen så gör du det. Och så kan du till och med välja specifika projektledare. Och utifrån det få ut både en dashboard men även en rapport om man önskar med hur man ligger till på respektive projekt. Allt går självklart att exportera också. Oavsett om det är en presentation till ledningsgruppen i en PDF eller om du vill ha det i Excel.
Utöver det, när man jobbar i det här så har vi alltid en support som man kan ringa till, arbetstider. Är det något moment man fastnar på när man börjar jobba så kan man alltid komma till kundtorget. Och i kundtorget har vi ju massvis med information om våra tjänster. I det här fallet så har vi även då en hel del lathundar i korta videos på respektive moment så att man inte ska fastna. Det var en väldigt snabb dragning av ett väldigt stort system. Tycker ni att det här ser intressant ut så ta kontakt. Vi finns här och väntar. Ha det bra. Hej.